Ja, det här är alltså Peter Sunesson och här sitter jag, Anders. Klockan är inte mer än sådär 11:30 och jag har varit på en föreställning som heter Oogly Boogly. Det var en massa bebisar som sprang omkring här inne. Jättefint uppblåst rum med mjukt golv och sådär. Och jag tänkte bara fråga dig, Peter, så här, vad tror du att det här är bra för? Så det är bra för både barnen och föräldrarna, för att barnen får göra någonting som bara är kul för dem. Och barnen får också känna att de gör något på sina helt egna villkor. Det är inget som styr eller bestämmer, utan här inne är det barnen som bestämmer helt och hållet. Ja. Och jag tror att föräldrarna tycker det är kul, för de ser sina barn göra saker som de faktiskt inte visste att barnen kunde. Föräldrarna blir ofta ganska imponerade och tycker att wow, alltså mitt barn har aldrig kunnat hålla koncentrationen mer än 5 minuter, men nu har de hållit på liksom i 45. Så det är en rätt häftig upplevelse. Så det är 45 minuters lek helt enkelt. Jag tyckte det var ganska roligt därför att normalt sett, jag har inte barn själv, så när jag träffar på barn, eller så här små barn och vuxna i samspel, så blir det ofta en så disciplinerande situation. Ja, precis. Man sätter upp olika regler för barnen. Men här inne så var det helt och hållet, helt enkelt barnen som styrde hela händelsen. Och det som är speciellt är det att de inte får ha med sig så här leksaker eller nappflaskor eller inga föremål eller sådär. De blir